Jag vet inte vad jag har förväntat mig. När ska jag bli rädd? Om jag ska bli rädd. Varför ska jag bli rädd? Ah! Oh! Okej! Okay. Då, god afton, god tolv, god tolv, välkommen till ni alldeles... Tja tja, sprudlande video på min kanal. Jag heter Tommy och nu ska vi vara med Resident Evil 7. Nu kör vi. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! I cannot wait to be done with this babysitting job. Mm-hmm. Come home to my loving husband. I miss you. Jag saknar dig också. I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Bye, bye. Okej, så vi ska spela Resident Evil 7. Det är så många av er som har velat se mig spela det, inklusive mig själv. Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Okej. Min flickvän är i knipa, hon vill att jag inte ska komma dit. Mina instinkter säger mig att jag ändå kommer ta och komma till henne. Annars skulle det inte bli något fel. Resident Evil alltså, det är ett skräckspel, mina underbara vänner. Och det är många som sagt som har velat se mig spela det här. Och jag har också velat det, men jag har varit lite rädd för att sätta igång med det här. Men nu har jag tagit tag i saken och jag ska alltså köra igenom hela spelet. Hela spelet. She's not dead, she's alive. She's back. I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Mm-hmm. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Hon sa att hon inte ville att du skulle komma och ta henne eller hämta henne. Dude, it's been 3 years. I know. Okay. I know. 3 år sedan min flickvän försvann. Och nu helt plötsligt får jag det meddelandet. Jag kan kolla runt. Fan vad creepy. Okej. Så, min flickvän är borta. I 3 år, sen helt plötsligt får jag ett meddelande. Hallå pojkvännen, jag lever. Men kom inte att hämta mig. Nej, vad ska jag då göra liksom? Jag har inget annat val än att agera hjälte och försöka lösa det här. Så, vart är vi nu? Det är den stora frågan. Vi öppnar dörren, vi glider ut. Okej, okay, frisk luft, jag gillar det. Det här är stället. Okej. Vad mörkt det känns. Det känns lite mörkt. Kan jag dra upp? Kan jag dra upp någon sorts brightness eller någonting? Det hade varit fruktansvärt trevligt. Jag vet. Man ska inte ha allt för ljus när man spelar. Not visible, barely visible. Okej. Okay. Vi kör så där. Vi drar upp det lite grann. Bara för att det är lite feg. Okej, okay, då kör vi. Vi är i skog. Vi lämnar bilen här. Hej då bilen. Jävligt snygg bil. Fräsig bil. För er som har sett mig spela skräckspel tidigare. Jag gillar inte det, jag hatar skräckspel. Men jag gör det för erans skull. Jag gör det för eran njutning. V, checker objektiv. Vad är mitt objektiv för något? Hitta Mia, Mia alltså min flickvän. Det ska vi kunna lösa. Jag springer hit. Mia, juhu. Jag vet att det gått 3 år sedan vi senast såg. Så jag menar det kanske blir lite pinsamt tystnad om vi Öppna. Det känns som det här huset framför oss. Det kommer att där kommer det utspelas någonting. Kanske finns Mia där inne. Kanske finns min flickvän där. Hallå? Är det någon där inne eller? Nej, inget svar. Okej. Okay. Då får vi försöka hitta en alternativ väg in. Och vad säger som att vi går hitåt? Vad säger som att vi går runt istället? Det tror jag är en jävligt bra idé. Vänta. Det här ser ut som kamerastativ. Gör det inte det? Det är ett kamerateam här. Vänta, jag kan öppna här. Oho. En tidning. Super Gators. Vad står det? Vänta, jag fick upp någonting. Project Proposal. Sneak into Luciana. Sneak into Luciana Ghost. Okej, det här verkar alltså vara ett spökhus. Det gör ju inte saken särskilt mycket bättre. Det här huset som vi ser här verkar alltså vara ett spökhus och det verkar vara ett filmteam här som har åkt dit för att undersöka det här stället. Accept her gift. Acceptera hennes gåva.
Ja, det kan jag väl göra. Det är lugnt. Det beror på vad det är för gåva i och för sig. Om det är en gåva där det betyder att jag ska typ dö eller någonting för att hon ska kunna använda sin gåva, då vill jag inte acceptera hennes gåva. Men om det skulle vara en gåva till exempel där hon kanske ger ut kramar till små barn, det är en bra... Okej, det är någon där. Jag vet inte varför jag vet egentligen inte varför jag tycker... Jag vet att ett skräckspel, då utgår jag från att jag inte ska gå fram till den där snubben. Jag menar, i vanliga fall hade vi gått fram och hälsat på honom. Herregud. Så jävla farligt kan det ju inte vara. Den där gubben försvann. Ska ner dit? Vänta. Åh, jag tycker jag såg någonting där. Ska ner dit eller ska upp hit? Det känns som att jag ska höger faktiskt. Eller kan man springa ner här? Nej, man kunde inte springa ner hit. Okej, fair enough. Jag tycker jag hör saker också, men det var en kråka jag hörde. Vi springer fram. What? Där är kråkor också. Hör ni kråkorna? Ser ni det där som hänger? Okej. Varför var jag rädd för det där? Jag vet inte riktigt. De flög iväg bara. Slappna av nu, Tommy. Men vad är det här för någonting? Det verkar vara djurklövar. Ser ni det? Ew! Det verkar vara någon hjortar och grejer. Det var skitäckligt. Stackars djur. Det där är inte så jävla bra. Usch. Tacka vet jag förr i tiden. Då hörde man inte på det där viset. Nej. Det var mycket, mycket trevligare folk då ute. Det måste ha varit den där gubben som gjort det där. Det måste ha varit den där gubben jag såg. Vänta. Det här är döda kråkor som ligger där. Hör ni? Jag hoppas att ni bara ligger och vilar nu, att ni bara ligger och sover eller någonting. För jag gillar inte riktigt det här. Döda hjortar som hänger där och döda kråkor. Det här är inte okej. Okay. Oh, där borta har vi någon vattentorn också. Någonting. Allting talar för att jag inte borde gå hit. Men jag är ändå rätt cool, så därför hoppar jag ner hit och undersöker saken. Åh, här är en väska. Är det Mias väska kanske? Driver license. Är det Mia? Är det min flickans? Det är min flickans, va? Eller, vad fan? Okej. Okay. Hur får tab, inventory? Där. Jag vill se den igen. Det var så svårt att se. Det där ser ju som Mia. Jag ursäktar mig så mycket, men jag... jag vet inte riktigt hur min flickvän ser ut. Men jag tror hon såg ut så där ungefär. Det är svårt att läsa av också. Ja, fair enough. Vi säger att det är min flickvän. Vänta, jag hade ju en bild på henne här ju. Så. Oh, det där måste vara min brud. Det där är min brud. Det ser jag det. Mia Winters. Jajamän. Okej. Okay. Vi drar vidare. Intressant måste jag säga. Ytterst intressant. Vi är något på spåren i alla fall. Undrar om det är det här huset som är spökhuset eller om det är... Kan jag gå in här? Hallå? Om det bor någon här? Först och främst, ni borde fixa till er trädgård, den ser för jävlig ut. Om inte någon bor här, så hoppas jag att det inte spökar här åtminstone. Okej. Någonting jag lärt mig med skräckspel, det är att när man går in i mörka rum så brukar någonting hemskt kunna hända. Men jag har väl inget annat alternativ just nu. Har jag en ficklampa förresten? Jag tyckte jag hörde något. Okej, jag går in här. Det är helt becksvart ju! Nej, jag såg där. Nu ser jag lite bättre. Den stängdes bakom mig. Eller vänta, vart kommer jag ifrån? Där kommer jag ifrån. Kan jag gå ut? Jag kan inte gå ut, okej. Då ska vi se. Tänk något positivt nu, Tommy. Det är i alla fall inte några hemska monster som jagar dig. Så... Det är okej. Varför kan jag inte öppna den helt? Det är ändå tur också att det är dag ute. Alltså att det är ljus ute. Vad var det? För hade det varit mörkt ute och typ regnat, det hade varit som upplagt för att man skulle skita ner sig. Det är absolut inte läskigt nu. Absolut. Är det någon som gjort mat? Mat! Jag är lite hungrig. Har som gjort köttfärssås? Okej. Kackelacker. Det gillar jag inte riktigt. Är det något jag ogillar på matmenyn så är det kackelacker. Jag är inte så jävla kinkig, men just kackelacker får mig att må lite illa.
Det låter som att det är någon utanför. Är det där en kråka? Vänta, det är någon. Jag hör någon. Jag måste kolla i kylskåpet också. Jag är jävligt hungrig, ska du veta. Okej. Det här är inte fräscht någonstans. Det här är inte trevligt. Det här är inte okej. Över 20 försvunna i två år. På två år 20 försvunnet. Okej. Stod det på den här tidningen. Jag vet inte vad de menar med det. Men jag ändå vet att min flickvän är försvunnen. Och hon är väl en av dem då. Okej. Ah, det är ganska lugnt ändå. Man kan titta på massa saker, det gillar jag. Vad är det för någonting? Nej, ingenting. Okej, fair enough. Nu är frågan, ska vi gå uppåt? Där blinkar det någonting. Jag tror vi går upp. Vi går upp och kikar. Det är något rött som blinkar där. Oh la la. Den här våningen är den värsta lyxvåningen. Vad händer om jag trycker här? Jag måste trycka. Tryck! Nej. It's not responding. Okej, den funkar inte. Är det något jag gillar så är det att trycka på knappar. Här har vi en bandspelare. Ah! Man sparar vid de här. Det är klart vi ska spara. Create new save data. Yes! Sådär, då kan vi spara vid de här. Det var jävligt gött att veta. Vad är det här någonting? The relict. Okej. Okay. Jag vet inte riktigt vad det där var. Då kan vi gå in och kolla. Jaha, det är någon som går här i huset. Jag hör att det är någon som går i huset. Så jag tänker inte kolla på det där bandet just nu. Jag avvaktar lite med det. Jag hoppas att ni har förståelse för det, mina vänner som kollar. Jag hoppas att ni förstår min oro för att... Hallå? Juhu? Helt övertygad för att jag hörde någon gå. Ah, ja. Fair enough. Vi glider vidare. Vi glider hit. Vi tar det sedan dit vi kommer. Ja, jag ska inte vara otrevlig mot folk. Även om det kommer människor här och tycker att jag inkräktar i deras hus, så ska jag vara trevlig mot dem. Jag ska visa att jag accepterar deras levnadssätt. Jag ska inte komma hit och döma hur... Där är ett jävla... Där är ett foto. Okej. Det är en man och sen bakom där verkar det vara två fötter som sticker fram. Står något på baksidan? Nej. Där är ett till foto. Kan det där vara Mia? Kan det där vara min flickvän? Jag vet inte riktigt. Jag känner ju inte min flickvän särskilt bra. Jag träffade ju henne... Nej, i och för sig. Vi hängde ju förut, men jag kan inte påstå att jag riktigt vet hur hon ser ut 100%. TV. Jag gillar TV. Oh! Kan jag stoppa in den här? Oh! Jag stoppar in det här videobandet som jag hittade. Spännande. Derelict House. Första juni, bla bla bla, Hunted Hall. Ah! Kan det här vara... Det här är nog det där kamerateamet som vi såg i början, den bussen som vi pratade om. Som skulle göra typ en dokumentär om... Om det här spökhuset. Hey! I only work with professionals. Speaking of which... Make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was two fucking years ago. I don't do ADR. Men vänta, ofta jag kan gå runt i vid... Va? Again? Just don't be surprised if we have to make a change. Nu går alltså jag runt. Som en utav de här kamera... Coolt. Fan coolt. Through the inside first. Then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Ja, just det. Another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Okej. Så för er som inte förstod nu, jag är alltså en av de här kameragubbarna. Eller jag är kameramannen i det här kamerateamet. Och jag kan tydligen styra han nu då. Vänta, det här var ju här jag gick in ju. Där det var så mörkt, då var jag in här. Spännande. Verkar låst. Get out of the way. Ja, just det. Visa hur man tar upp en dörr. Yeah! Så ja, det kan man lita på, mannen. After you. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Fuck me.
I was an anchor, you know. Jag gick här. Jag gick. Det var precis här jag gick. What's that? Nothing. Kan jag stänga den här dörren? Nej, jag kan inte. Det känns som... Varför ska jag gå sist för? Jag tycker inte om att jag ska gå sist. Kommer någon bakom mig så jag kör. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. 3 år har det här huset varit övergivet. Ja, det var ju här. Vad kackelackorna var. Not hillbillies, the bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Ah, shit! Vad trampar du i? I know I should have worn my good shoes. Vad om det var äckligt bara. Det var en liten hamburgertallrik kanske låg där. I had my shots. Although, this will make a great backdrop. Okej. Andre, what do you think? Jag tror att det här blir skitbra. Andre? Det här blir skitbra. Eller, va? Andre! Han har försvunnit. Andre! Clancy, you see where Andre went? Nej, jag såg inte vart Andre tog vägen. Where is he? Unfucking believable. Han bara drog iväg. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? Han tycker jag är en bra kameraman. Tack så mycket. Jag filmar jävligt stadigt. Okej, så det var här vi satte in. Till höger här. Det var väl där vi gick in till det här rummet för att kolla på den här videon. What the fuck was that? Did you hear that? Ja, jag hörde det. Ja, jag vet inte riktigt om du borde öppna den där dörren. Andre? Ja. Nej. Jo. Kanske. Kan vi stänga den här dörren bara? Nej, det kan vi inte. Jag hatar. Okej. Okay. Okej. Okay. Du går först och kollar. Inga problem va? Bra. Okej. Okay. Där har vi TV:n. Där har vi TV:n som vi kollar på den här videon just nu. Det är jävla meta det här. What the hell? Vadå? Nej, pilla inte där! Va? Va? You gotta be fucking kidding me. Ooh! All right, new deal. Okay. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Ska vi verkligen gå in dit? Jag menar, va? Okej. Jag går efter dig. Inga problem. Jag fortsätter filma. Jag fortsätter filma. Världens bästa kameraman. Det här är jävla skumt. Oj! Det är ett rum här. Och där går det ner i källaren, ja. Vi vet alla, mannen, vad som händer om man går ner i källaren. Okej. Okay. Då går jag ner och... Det är inte ett dugg läskigt att gå ner här, utan... Jag gör det för konstens skull, jajamän. Jag gör det för att vi ska få en bra... En bra dokumentär inspelad. Vad jag ser, jag ser en säng kanske. Sen ser jag inte så mycket mer. Du kan komma ner. Du kan komma ner. Det är lugnt. Ah! Oh! Här är han ju. Varför kollar du in i väggen? Är du? Jag vet inte vad du gör just nu. Jag vet inte om jag vill veta vad du gör just nu. Men skulle du bara kunna... Ew! Åh, vad är det där? Vänta, vad har hänt? Senaste ögon med ett... det kommer någon också! Det kommer någon! Okej. Det där, mina vänner, var ytterst underligt. Det som dock är bra nu, det är att vi faktiskt vet att det finns en lönngång här. Jesus. Jag tyckte jag hörde någon. Okej, okay, så nu är vi tillbaks, och jag ska leta efter min flickvän. Jajamän, vad är det här? Där har vi en bild på en fängelsehåla. Fan vad sjukt. Men vad är det här för någonting? Det såg intressant ut. Det fattas ju en här. Danger. Stairs. Ah! Okej, okay. Ni vet den här knappen man kan trycka upp på ovanvåningen? Den som inte funkade. Det beror på att det är en säkring här som inte sitter i. Vi behöver nog hitta den säkringen. Jajamän, vi behöver hitta den säkringen och sätta dit den så att den där röda blir grön.
Och någonting säger mig att vi hittar den säkringen genom att gå in här. Mm-hmm. Gå in här borta. Ska vi göra det tycker ni? Eller ska vi gå hem? Ska vi gå hem och sova en stund kanske? Spela någonting roligare? Kanske ska spela The Sims istället? Lite lugnare, lite trevligare. Okej, vi gör så här. Vi drar i den här då. Vi måste ju hitta min flickvän va? Det är tragiskt om vi inte skulle göra det. Hallå flickvännen, är du kvar eller? Kacklackor, råttor, okej, vi går ner. Vi har ingenting att förlora. Hoppas nu bara inte att de där, det där kamerateamet är här nere och typ okej, den gick sönder. Den gick sönder. Den slog i röven. Dammit. Okej. Nu ska vi se här. Nu ska vi se om jag känner igen mig. Där kom vi ner. Där har vi den så kallade sängen. Jag vet inte riktigt vad det var. Här stod han ju. Här stod den där killen. Och där är det blod. Jajamän. Så det har alltså hänt på riktigt. Jag vet inte fan vad de har gjort. Men vi glider vidare och undersöker. Just det. Hallå? Oh, där lyser det någonting. Där borta. Okej, jag måste klippa. Oj då. Ja, det är lugnt. Vi är lugnt. Det är bara vatten. Jag vet inte alls vad som kan finnas i det här vattnet. Men det är bara vatten. Jag borde inte... Alltså, vatten är bra. Man överlever med hjälp av vatten. Det liksom är ju grundpelaren i ens överlevnad. Så varför skulle jag vara rädd för det? Det är vad fan ska jag nu? Dit ska jag. Jävlar vad långt det var. Men det är okej. Okej. Nu är vi alltså under huset känns det som. Vi är under hela liksom... Jag vet inte vad jag har förväntat mig. Förstår ni? Jag vet liksom... När ska jag bli rädd? Om jag ska bli rädd? Varför ska jag bli rädd? Okej! Jag fes lite grann där kan jag säga. jäklar! Ja, han där såg ju död ut i alla fall. Undrar om det är en av de där kameramännen? Eller är det de som jobbar med dokumentären? Fan, jag ska inte tillbaks. Ja, det är svårt att säga. Han ser ju ganska förruttnad ut. Okej. Då ska vi se. Nu försöker vi tänka positivt här igen. Här är bilder på massa folk. Det här huset känns så jävla skumt. Jag skulle veta vad som ligger under de här täckena också. Ja. Går vi vidare då. Juhu! Ej, här är de här fängelsehålen. Som jag såg en bild på. Kan man hoppa i det här spelet förresten? Nej, oj! Trycker jag på mellanslag så gör jag så här. Vad är det bra för? Ja, jag vet inte. Kan man gå igenom här? Nej. Då lär vi gå hitåt. Vi går hitåt. Dubbi. Oh, en to! Det låter saker. Ja, jag får strunta och gå på toa nu. Det ligger en massa kaniler och skit. Vi glider vidare. Vi gör det. Okej. Vad är det här för någonting? Nej, jag tror man kunde spara här. Okej, nu ska vi se här. Ben, dead, va? Turn. Det är så massa namn här. Och sen står det Ben, står det dead. Sen till exempel Arthur, turned, alltså förvandlad. Eller vad menar de med det? Och sen Clancy, L, längst nere där. Intressant, kanske. Ooh, ett vapen. Eller? Jag kanske inte ska använda det som vapen. Jag vet inte riktigt. Vänta, kan jag aktivera det på något vis? Nej, jag kanske inte kan. Vad är det här för någonting? Det är jävla komplicerat. Man kan... Ser ni? Okej. Jag vet inte vad jag ska med den där till. Och här... Alltså det känns ju som att det är någon som har... De har liksom... Det är någon som är helt sjuk och tar folk till fånga. Eftersom det är så massa bilder och så. Och min flickvän verkar också vara borta så... Det är nog det den sysslar med. Det är hans sidoverksamhet. Det är hans hobby i livet. Och jag är inte den som ska komma och säga vad folk ska göra. Mia? Är det där med flickvän? Flickvän? Vi använder den. Okej, vi knipsar upp. Nu förstår jag vad jag skulle använda den till. Är det där med flickvän? Hoppas spelet är slut nu. så jag kan... Mia? Nu kan du inte ligga och sova här. Utan du borde gå upp och... Krya på dig. Det var ju hon! It's me, it's Ethan. Ethan?
Det är ju min flickvän ju. Hej Mia! You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, no, I wouldn't. Va? Did I? Jag fattar ingenting just nu. Did anyone see you? Did he see you? Vem är han? Who else is here? Va, hon vill inte att någon ska sätta mig. Daddy's coming. We need Daddy? To go. Daddy? We need What? To go now. Okej. Okay. Efter dig då, herr flickvän. Vänta, du verkar ju veta vart det ska gå. Where are you taking me? Alltså min flickvän verkar konstig. Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? Ja. Men hon verkar ändå relativt fräsch, alltså så att säga. Okej. Okay. Är det någon här? Flickvän? Prata med mig nu, flickvännen. Okej, det verkar vara en tortyrkamera där inne, eller? What they do to you? Not now. We need to get out of here first. Ja, det behöver vi verkligen göra. Vi behöver ut härifrån. Okej. Sakta men säkert. Vad fan är det här stället? Skulle du kunna berätta lite snabbt bara? En liten recap. Vad är det som förs? Jo, vad är det där? Är det ägg? Vad är det där? Vad har ni gjort här inne? Är det kanske är soppåsar? Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. Okay. We have to go this way. Jag litar inte riktigt på min flickvän, kan jag säga. Jag litar inte riktigt på Mia och hennes intentioner just nu. Hon verkar så himla hispig. Hon verkar liksom inte glad. Are you sure you know where you're going? Family used to bring me food through here. I remember. Okej. Okay. Familjen brukade ge mig mat här. Sån. Vadå familjen? Vadå, så här på julafton så hade ni lite extra my... Vänta, vart tog du vägen? Försök inte springa ifrån mig nu. Men alltså, vi har inte sett på 3 år. It's there. Vi har inte sett på 3 år och du är ju knappt glad att se mig. Alltså jag This is it. Okej. Okay. Cozy. I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. Ser ni dockan där borta? Fan vad läskigt det ser ut. It's gone. It's gone. Men ta det lugnt nu. Den är borta, men... We're gonna be a family. Now that you're here. E-001. There's another door here. I'm sure of it. Kom ihåg det. E-001. Det känns som att det är en kod. Hon verkar sliten. Jag gör så här. Om du sitter där och bara tar igen dig lite grann. Så går jag och letar efter en utväg, okej? Okay? Okej. Okay. Där har vi dockan. Flickvän? Okej, de tog min flickvän. Jobbigt. Okej, jag måste kolla här först. Jag gillar inte det här spelet riktigt. Vad kan jag göra med här? Där ser det ut som min flickvän typ ju. Okej. Jag försöker att behålla lugnet så gott det går just nu. Jag försöker att tänka logiskt. Vad kan det ha varit som drog ut min flickvän hit? Jag antar att enda sättet att ta reda på det är att gå efter. En trappa upp. En trappa upp, det gillar vi. Det betyder att vi kommer upp förhoppningsvis till tryggare ställe. Vilken service må jag säga. Tack så mycket Harry Dörr att du öppnar dig själv. Väldigt smidigt. Ni vet vad jag sa tidigare i början av spelet. Tur att det inte var mörkt och att det spöregna. Vad gör du nu? Det är mörkt och det spöregnar. Boom. Nice. Älskar det. Perfekt. Det är precis det jag ville. Och Oscar som pricken över hit. Perfekt. Vi glider vidare. Och letar efter min underbara flickvän. Och så ska vi ha guesthouse map. Aha. Vänta. Vart hittade jag den? M kanske. Där ja. Nu har vi en lite bättre koll vart vi är. Här kommer vi upp alltså. Och nu glider vi vidare här.
Där har vi badrummet. Jag skulle behöva komma in till, gå in till badrummet, för jag behöver faktiskt gå på toa. Jag käkade kinesiskt innan jag drog hit. Eller thailändskt var det faktiskt. Mycket starka kryddor och skit, så man blir lite krasslig i magen så att säga. Så jag går väl in på toan och lägger en kabel. Ja, just det. Oh, first aid kit. First aid. Nice. Ja, oh, här kan man ju. Här kan man ju bo. Ja, kom inte in för jag ska precis gå på toa. Ja, men fan, man får inte ens gå på toa nu för tiden själv. First. Oh. Eller? De kanske inte vill in hit. Det här är fan lite otäckt. Det är någon som knackar. Jag går ut igen. Vart kommer det ifrån? Jag vet inte riktigt var det kommer ifrån. Jag drar hit istället. Okej, det är låst, det är låst, det är låst. Då gör vi så här. Då går vi dit ljudet, ditt bankningar låter. Okej. Det verkar vara hitåt. Oh. Okej. Det verkar som att de vill in i alla fall. Hallå? Okej, okej. Jag vill inte ner dit. Det där var fan läskigt. Okej, vad fan är det här nu? Fan vad äckligt. Jag vet inte vart jag ska heller ju. Kan inte jag komma ut hit? Fan, det är låst. Måste jag ner i källaren där igen? Eller vänta, kan jag göra någonting här? Förutom gå på toa? Nej. Kan jag komma ut här? Nej. Okej, då gör vi så här. Vi andas, vi tänker på positivt. Vi tänker på något väldigt positivt. Vänta. Det känns som att det är någonting här vi ska göra. Men det är lite vad. Telefon kanske. Ring telefonen. Oh! 1001 stod det. Kan det vara det jag ska trycka? Nej, det hände ingenting. Alltså jag tycker det är skitläskigt att jag ska behöva gå ner dit igen. Vad är det här? Vi gör väl det. Vi går ner och kollar. Det var här nerifrån det lät som att det kom någonting. Jag hör någonting här nere. Eller är det jag som låter? Ah! Nej, nej, nej! What? Det är min flickvän ju. Shit! Åh, oh, jäklar! Titta! Spring, spring! Bort, bort! Resist, resist! Jag vill inte bli knivhuggen! Bort! Ja, min arm! Oj, det där var min hand! Det där var min hand! Okej, okej, okej. Lyssna nu, flickvän. Flickvän, flickvän! Aj, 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 aj! Okej, okay. Jag petar i ögonen. Jag petar i ögonen. Bort med dig! Fy, dum flickvän! Dum flickvän! Bort! Oj! Jag resistar! Jag vägrar att dö! Flickvännen, vad gör du? I can hear her. Va? I can feel her clawing her way back inside of me. Vem? Leave me alone! Nej, gör inte sådär. Det där är inte så bra för din hälsa, tror jag. I deserve this. Nej, du har varit en dum flicka, det har du varit, men inte okej. Okay. Whatever. Ja, men jag känner att du kanske inte är riktigt bra för mig i långa loppet om vi ska bo tillsammans, skaffa hund och villa och allt sånt där. Control, use first aid. Ah, bra. Okej. Okay. Vad ska jag göra med henne nu då? Dog du? Vad fan ska jag göra med min flickvän? Hon bara ligger här ju. Kan vi gå vidare hit nu? Fan! Okej. Okay. Om du ligger still... Och kanske jag kan göra något här. Va? Oh, men gud! Men gud, vad äckligt det här är! Nej, nej, nej! Axe! Axe! Ta upp byxan! Tommy, ta upp byxan! Attack! Nej, men jag vill inte attackera min egen flickvän!
Okej, jag attackerar dig! Oj, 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 oj! Jag vill inte göra det här mot dig! Men ibland har man inget annat val. Jag vet inte vad jag gör riktigt! Jag hugger henne! Nej, flickvännen min! Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Eller, vad har du, va? Usch. Flickvän? Herr flickvän? Dödade jag just dig? Tänk om jag bara inbillar mig allt det där och jag högg ihjäl den fast... Herre? Det ringer! Vänta, vi kollar här först. Det ringer någonstans, det måste vara telefonen borta. Jag går dit, det kan ju vara pizzabudet jag beställde lite tidigare. Jag visste ju att det skulle bli dålig magen av det där thailändska jag käkade, så jag ringde och beställde en pizzaorder där på två pizzor till mig och flickvännen, men nu är flickvännen eventuellt död. What's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic? Go there. Now. So, okay. Någon som ring... Okej. Okay. Någon som verkar vilja att jag ska... Okej, okay, när dörrar öppnar av sig självt, då vet man att saker och ting börjar spåra. Ligger hon kvar nu? Hon ligger inte kvar nu! Okej, okay, det är ju skitbra. Perfekt, min flickvän. Jag dödade henne, men hon är inte kvar. Okej. Okay. Jag har en yxa i alla fall. Hur vet du hur mycket liv jag har kvar? Vänta, vad kan jag göra här? Varför gör jag så? Där slår jag. Där. Okej. Okay. Ah, kolla! Man kan se här att hon har dragit iväg här. Mm. Perfekt. Perfekt. Jag skulle ju bli ytterst glad om jag kunde spara någonstans nu. Rädda! Ja! Nu är vi tillbaks! Oh! Ser ni? Det var här jag kollade på den här videon och här är den här lönngången in. Perfekt! Underbart! Kan jag spela på pianot? Det ska bara spela en trudel här. Skitigt då. Det ville inte pianot. Pianot ville inte att jag skulle spela. Men då hittar vi kanske ut härifrån ändå då. Som sagt, skulle behöva spara. Skulle behöva lägga en save. Kommer det dock inte riktigt ihåg vart det var någonstans. Jo, här uppe var det nog. Och det var ju här. Det var den här knappen vi skulle trycka på. Jag antar att den inte funkar fortfarande. Nej, exakt. Det var ju där vi skulle hitta den här lilla, vad heter det, kapseln. Så att man kunde få igång trapporna ordentligt. Ja, vi trycker på F och så tar vi och sparar! Yes! Nu jäklar! Så får jag tacka så jättemycket för den här gången! Och då har vi alltså kickat igång Resident Evil 7 och spännande! Jag tycker inte om såna spel, jag hatar såna spel. Men jag hoppas ändå att jag kan, ja, att ni kan må bra av att kolla på mig och bli rädd. Era jävlar. Ha det så jättebra nu och glöm inte heller att om ni vill se ett annat skräckspel, till exempel när jag spelar Outlaws, så kan ni trycka här uppe. Det är en väldigt rolig skräckserie jag spelar förut. Och här nere så kan ni även se ett The Forest-avsnitt. Ha det så jättebra nu, ses vi nästa gång. Ta hand om er och tjing tjong!